Tiden är precis rätt nu. Här nu, i, precis i våren, våren 2014, så håller man på att ta fram och skriver fram de operativa programmen som kommer att gälla för våra strukturfonder för de kommande 7 åren. Och jag tänkte lite snabbt gå in på hur de här fonderna, 4 stycken till antalet, förhåller sig till varandra. Och lite grann titta på vad är det man kan söka i var och en av dem. Sen finns det regionala skillnader beroende på var i långa Sverige man bor. Men det får man gå och titta på beroende på i vilket av de här 8 områdena som man befinner sig. Det finns 4 fonder. Jag tänker snabbt gå igenom lite grann hur de förhåller sig till varandra. Vi gör en sån stor cirkel. Hoppas att det här syns. Den första av dem, det är den som Tillväxtverket runt om i Sverige förvaltar. Europeiska regionala utvecklingsfonden. Den här kommer man att kunna söka i Sverige. Någonstans, en kvalificerad gissning skulle vara sista kvartalet 2014. ERUF, regionalfonden som vi slarvigt kallar det, är till för att bland annat stödja entreprenörskap, innovation, kommersialisering, tillväxtfrämjande åtgärder. Regionalfonden söker man i en av de här 8 regionerna. Men det kan ni kolla mer på Tillväxtverkets hemsida. Där står hela strukturen för hur det här fungerar.